Möter norr till Stockholm imorgon. Hur går tankegångarna inför matchen? Vi ska bygga vidare på det vi gjorde mot Uppsala. Vi gjorde en riktigt bra första halvlek mot Solna matchen innan det. Sen hade vi en riktigt dålig andra halvlek och sen studsade vi tillbaka på ett bra sätt. Spela på det sätt som vi ville mot Uppsala och nu är det viktigt att gå vidare på det sättet. Tack!